Hej och välkommen till dagens video. Idag tänkte jag att vi skulle köra en liten vinyasa så att vi får upp pulsen lite. Men jag tänkte också att vi skulle ha med alla krigarpositioner här som finns inom yogan. Jag hoppas att du tycker att det är ett skönt pass och känner att kroppen får jobba men även stretcha ut sig lite. Vi kör igång. Sätt dig ner med korslagda ben i skräddarens position. Andas. Och försök att koppla av. Försök att andas in och ut genom näsan under hela yogapasset. Vi börjar med att sträcka ut oss lite. Andas in, upp med händerna och låt händerna mötas. Andas ut, höger hand i mattan, vänster hand ovanför örat i en sidstretch. För gärna blicken uppåt. Känn hur du stretchar i hela vänster sida. Andas in. Andas ut. Vi kommer över på andra sidan. Vänster hand i mattan. Höger hand ovanför örat. Sträck ut. Och känn hur höger sida stretchar ut. Andas in. Kom tillbaka till mitten. Vi rullar axlarna bakåt. Andas in. Upp med axlarna. Andas ut. Ner med axlarna. Fortsätt i din egen takt. Andas. Byt sedan håll och börja rulla axlarna framåt. Kom nu till stående i bergets position. Andas in, sträck upp händerna och låt händerna mötas i en uppåtriktad hälsning. Andas ut, händerna ner i mattan i en stående framåtfällning. Trampa ut. Böjda eller raka ben. Känner du stretchar på baksidan av benen. Rak rygg. Du kan även ta tag om armbågarna och hänga ut ryggen. Böj gärna benen. Eller så kan du ta tag runt benen och krama om dem. Gör din variation som känns bäst för dig. Andas in, upp i en halvstående framåtfällning. Andas ut, tillbaka ner i en stående framåtfällning. Andas in, kliv tillbaka till plankans position. Gunga lite fram och tillbaka. Händerna ska vara under axlarna. Andas ut, fyrkedjig stabposition hela vägen ner i mattan. Andas in, tryck henne i mattan och kom upp i en kobra. Andas ut, tillbaka ner i mattan. Andas in, tryck henne i mattan, kom upp i en kobra. Testa att lyfta händerna från mattan och se om du kan hålla upp i kroppen utav dig själv. Andas ut, tillbaka ner i mattan. Andas in. Andas ut. Stoppa under tårna och tryck dig tillbaka till en nedåtgående hund. Trampa ut. Tänk på att ha en rak rygg. Och tryck händerna ner i mattan. Böjda eller raka ben. Andas in. Kliv framåt och ta dig upp i en halvstående framåtfällning. Andas ut, händerna i mattan stående framåtfällning. Andas in, upp med händerna i en uppåtriktad hälsning. Andas ut, händerna mot hjärtat i bergets position. Andas in, upp med händerna i en uppåtriktad hälsning och testa komma upp på tå. Balansera. Andas ut, händerna i mattan i en stående framåtfällning. Andas in, halvstående framåtfällning. Händerna på smalbenen eller kvar i mattan. Andas ut, stående framåtfällning. Böjda eller raka ben. Andas in, kliv tillbaka till plankan. Gunga lite fram och tillbaka.
Andas ut, kom upp en sidplanka, vänster hand i mattan, höger hand upp mot himlen. Du kan ha fötterna på varandra eller om sidan av varandra för att få bättre balans. Andas. Andas in, tillbaka till plankan. Andas ut, höger hand i mattan, vänster hand upp mot himlen. Gör din variation utav sidplanka. Tryck höften uppåt. Spänn kroppen. Handen ska vara under axeln. Andas in. Tillbaka till plankans position. Andas ut. Fyrsidig stavposition. Andas in. Uppåtgående hund eller kobra. Gör din variation. Andas ut. Stoppa under tårna. Och tryck dig tillbaka till en nedåtgående hund. Du kan även rulla över tårna om det känns bra för dig. Trampa ut. Andas in, upp med höger ben i trebenta hundens position. Böj höger ben och stretcha ordentligt bakåt. Du kan även komma upp på vänster tå om det känns bättre för dig. Justera nu höften så den är rak. Andas ut. Fram med höger knä. Och kliv framåt. Upp i krigare 1, 90 grader vinkel på höger ben. Vänster ben ska vara rakt och vänster fot ska peka snett framåt mot din yogamatta. Upp med händerna längs med öronen. Och justera höften så att den pekar framåt mot din yogamatta. Andas in, justera vänster fot så du kommer upp i ett högt utfall. Andas ut, luta dig framåt och ta dig framåt i krigare 3. Balansera på höger ben, sträck bak vänster ben, händerna vid hjärtat eller flygplansarmar. Andas in, luta dig tillbaka och kom in i högt utfall igen. Andas ut, öppna upp i krigare 2. Höger ben i 90 grader vinkel, vänster ben rakt. Men vänster fot ska nu peka mot långsidan utav din yogamatta och höften mot långsidan utav din yogamatta. Sträck ut armarna längs med sidan och för blicken framåt. Andas in, vänster hand på vänster ben och höger arm ovanför huvudet. För blicken uppåt i fredlig krigare. Andas ut, för nu ihop händerna bakom ryggen och sammanfläta fingrarna. Böj dig sedan framåt och försök att få höger axel mot höger knä. I ödmjuka krigaren. Du kan föra blicken ner mot din yogamatta eller bakåt i mellanbenen. Försök att sträcka upp händerna mot himlen. Andas in. Kom tillbaka upp till krigare 2 igen. Andas ut. Händerna ner i mattan. Andas in. Kliv tillbaka till plankans position. Andas ut. Fyrsidig stavposition. Andas in. Uppåtgående hund eller kobra. Andas ut. Tillbaka till en nedåtgående hund. Vi kör andra sidan. Andas in, upp med vänster ben i trebenta hundens position. Böj benet och sträck ut benet så långt upp som du kan komma. Du kan även komma upp på tån på höger fot om det känns bra för dig. Justera nu höften så den är rak. Andas ut, kliv fram med vänster ben och kom upp i krigare 1. 90 graders vinkel på vänster ben. Rakt bakre höger ben. Höger fot ska peka snett framåt mot din yogamatta. För upp händerna längs med öronen. Och höften ska peka framåt mot din yogamatta. Andas in, justera höger fot och kom in i ett högt utfall. Andas ut. Försök att hitta balansen. Och kom in i krigare 3. Balansera på vänster ben, sträck bak höger ben. Händerna vid hjärtat eller längs med kroppen i flygplansarmar. Andas in, böj dig bakåt och kom tillbaka till ett högt utfall. Andas ut. Öppna upp i krigare 2, 90 grader vinkel på vänster ben, rakt höger ben,
Höften och höger fot ska peka mot långsidan utav din yogamatta. Sträck ut armarna längs med sidan och för blicken mot sidan eller längs med din vänstra arm. Andas in, fredlig krigare. Höger hand på höger ben, vänster hand upp över huvudet och för blicken uppåt. Andas ut, sammanfläta händerna bakom ryggen och vi kommer in i ödmjuka krigaren. Försök att få vänster axel emot vänster knä. Titta under benen eller för blicken ner i din yogamatta. Försök att sträcka upp händerna mot himlen. Om du vill och kan så kan du testa att ta vänster arm under vänster ben, höger arm bakom ryggen och försöka sammanfläta händerna. Men gör det endast om du känner att du är stabil och inte kommer ramla. Andas in, kom tillbaka till krigare 2. Andas ut, händerna ner i din yogamatta i lågt utfall. Andas in, kliv tillbaka till plankans position. Andas ut, fyrkidig stavposition. Andas in, uppåtgående hund eller kobra. Andas ut, stoppa under tårna eller rulla över tårna och kom upp till nedåtgående hund. Trampa ut, andas. Rak rygg, raka eller böjda ben. Andas in. Upp med höger ben i trebenta hunden. Andas ut höger knä mot panna. Andas in. Höger ben upp i trebent hund. Andas ut höger knä mot höger arm. Andas in. Upp med höger ben i trebent hund. Andas ut höger knä mot vänster arm. Andas in. Trebent hund. Andas ut. Höger knä mot höger arm. Dra nu knät längst med undersidan utav armen upp och ner och känn hur magen och hela kroppen får jobba. Andas in, upp med höger ben i trebent hund. Andas ut, nedåtgående hund. Andra sidan. Andas in, upp med vänster ben i trebent hund. Andas ut, vänster knä mot panna. Andas in, upp med vänster ben i trebent hund. Andas ut, vänster knä mot vänster arm. Det gör ingenting hur långt upp på armen du kommer, gör så gott du kan. Andas in, vänster ben upp i trebent hund. Andas ut, vänster ben mot höger arm. Samma här, gör så gott du kan, det gör ingenting hur långt upp på armen knät kommer. Andas in. Vänster ben upp i trebent hund. Andas ut. Vänster knä mot vänster arm. Och börja flytta benet upp och ner längs undersidan av armen. Känn hur kroppen får jobba. Andas in. Trebent hund. Andas ut. Nedåtgående hund. Trampa ut. Kom tillbaka till andningen. Andas in. Kliv eller hoppa framåt emellan händerna och kom ner och sätt dig på rumpan. Andas ut. Kom upp i båtens position. Böjda eller raka ben. Armarna längs med benen eller längs med öronen. Gör det som känns bäst för dig. Och vi gör nu 20 tånuddningar. Nudda en tå i taget ner i din yogamatta och synkronisera andningen med tånuddningarna. Pausa, ta tag om dina stortår och försök att balansera på rumpan, sträck ut benen åt sidan, böjda eller raka ben. Balansera. Vi kommer tillbaka till båtens position. Och vi ska nu göra vridningar, för ihop händerna och nudda på varsin sida utav din yogamatta. Försök att synkronisera rörelsen med andetagen. Och gör i din takt. Känn hur magen får jobba. Se till att du har en rak rygg. Andas.
Pausa, ta tag i tårna, vi gör samma sak igen. Balansera på rumpan, raka eller böjda ben. Du kan vara längre ner eller högre upp, det gör inget. För ihop benen. Och släpp nu taget och rulla dig bakåt. För benen ovanför huvudet i plogens position. Försök att få tårna att nudda yogamattan bakom dig eller golvet bakom dig. Det gör ingenting om tårna inte nuddar marken. Gör så gott du kan. Sträck bak armarna bakom dig. Och rör inte på nacken i den här positionen, för då kan du skada nacken. Böjda eller raka ben. Känn hur ryggen stretchar. Gör det ont så kom längre upp i positionen. Andas. Andas ut. Kom upp till sittande med korslagda ben. Andas in, sträck upp händerna mot himlen och låt handflatorna mötas. Andas ut, höger hand på vänster knä och vänster hand bakom dig. Andas in, sträck på dig. Andas ut, för blicken bakåt och vrid dig åt vänster. Kom tillbaka till mitten. Andra sidan. Andas in. Upp med händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut. Vänster hand på höger knä. Höger hand bakom dig. Andas in. Sträck på dig. Andas ut. Vrid dig åt höger. Kom tillbaka till mitten. Andas in. Börja nu gå med händerna framåt. Och sträck ut ryggen. Du kan antingen ha huvudet i din yogamatta. Eller om du inte kommer lika långt upp så kan du stötta upp huvudet med ett yogablock. Eller lägga armbågarna i mattan och stötta upp huvudet. Eller gör det som känns bäst för dig. Känn hur ryggen stretchar. Det gör ingenting om du rundar ryggen i den här positionen. Andas ut, kom tillbaka upp med händerna igen. Sätt händerna bakom ryggen. Böj bak nacken och stretcha bak bröstet lite. I en liten bakåtböjning. Andas in, sträck upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Till hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljus och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök att bara tala lätta, ljus och kärleksfulla ord. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig. Bra jobbat. Jag hoppas att du känner dig riktigt utstretchad. Och att du även har fått jobbat lite med kroppen. Sätt dig gärna ner och ta en lugn stund för dig själv. Kanske lägg dig ner i dödmansposition och bara ta det lite lugnt och fokusera på din andning eller hur kroppen känns. Eller sitt kvar med korslagda ben och ta en liten kort meditation för dig själv. Om du som jag måste fortsätta med dagen nu, så tacka dig själv för att du har gjort detta passet och var stolt över dig själv för att du tog dig till din yogamatta. Om du gillar den här videon, lämna gärna en tumme upp eller en kommentar. Om du inte gillar den, lämna en tumme ner. Men skriv också gärna varför du inte gillade den. Och om du har en idé till en ny video som jag kan göra, så skriv den gärna här under. Tack för att du har tittat!